apelsin fylld med vitamin. Ligger här i disken med en clementin, rosmarin. Ska du ha i grytorna, var och man gärna lägger i sin korg. Känn hur inspirationen nu kommer till dig. Följ all den goda matens stig. Är blodsockret där nere och dagen varit lång, ja då ska man lyssna på handlarens sång. Protein, grillad blir den fin, eller som ett långkok i matlagningsvin. Koffein, att brygga till sitt morgontår, var och man gärna lägger i sin korg. Känn hur inspirationen nu kommer till dig. Följ all den goda matens stig. Är blodsockret där nere och dagen varit lång, ja då ska man lyssna på handlarens sång. Aubergine, stek den sen som in. Lite salt och olja blir den jättefin. Gelatin passar i desserterna, med socker och grädde och lite vanilin. Medicin, mat är medicin, men som på bada använder jag margarin. Parodin, ta mig över gränserna, musik för oss samband till den enda stil.